Håkan äcklar sig med sin macka igen. Nej, det gör jag inte. Jo, det gör du. Jag äcklar mig med din macka. Mamma! Skärp er nu. Vi ska ha gäster ikväll, det vet ni väl. Vet de om att Håkan kommer att vara här? Asmoget. Hallå, jag är faktiskt 7. Anna, jag vet att det inte finns något som är mer pinsamt än att ha föräldrar som är i livet. Men om du presenterar mig för dina vänner som hembiträdet en gång till, så berättar jag om när du gick på pottan i pappas trumpet. Vi har bilder, det vet du. Hej! Sune, är det där en surfingbräda? Fin va? Jag har kollat din Baywatch. Tjejer gillar verkligen surfkillar, så jag bytte min cykel mot den här istället. Vi är typ 100 mil från havet, Pucko. Vem bryr sig om havet eller vatten? Allt man behöver är sol, sand och en massa tjusiga tjejer som springer förbi i slow motion. Se till att den är borta innan fasterut kommer. Ska fasterut komma? Då måste vi ju höra henne gnälla på pappa hela kvällen. Mamma, är pappa verkligen ett lantarsle? Det är klart han inte är, Håkan. Sune, hjälp pappa upp. Är den där riktig? Vad tror du? Åh! Någon har lagt en raket precis framför mina fötter. Aja, baja, barn. Var rädd om pappa. Blir det ett bra fyrverkeri i år, pappa? Bättre än någonsin. Man kan ju inte ha samma otur som förra året. Eller förra året. Eller året dessförinnan. Jo, är du ledig ikväll kanske? Varför låter hon att fortsätta år efter år? Du vet ju sällan pappa har roligt. Så tar jag ju ledigt varje år för att göra det här. Och tillbringa följande dag med att be alla grannar om ursäkt. God morgon, Rudolf. Jag måste vara på jobbet om en timme. Kan du handla det här? Kyckling, hamburgare, en rulle med ny gräsmatta istället för den du bränner upp ikväll. Och öronproppar. Jag använder dina läppstift. Sen lägger jag tillbaks dem. Precis som jag gjorde förra året. Människor i världen. Hälften av dem är kvinnor. 1 miljard av dem är för unga eller för gamla för dig. Eller så gömmer de sig för dig. Eller så är de i rymden. Glöm inte att 1 miljard redan nobbat honom. Det finns ändå 1 miljard kvar. Det finns bara en tjej för mig. Jag är superduper kär. I vem då? Och Enrika Persson tror jag. Snorkfröken Persson? Hon är bara blyg. Och så är hon lite täppt i näsan så hon måste hålla den uppe i luften. Om man tar P från Persson, U från Ulrika och SS från Persson så blir det ju faktiskt Puffs. Det måste ju bara vara ödet. Visst ja, Rudolf ska ta död på hela kvarteret ikväll igen. Det kunde ju vara kul att komma och se. Men oturligt nog så bjuds det bara på döda individer. Jag äter inte kött, speciellt inte rött. Ingen fara. Pappa bjuder väl aldrig på rött kött. Du kan få lite vidbränt gräs istället. Men var är din cykel? Jag bytte den. Kolla på surfingbräda. Jag visste det. En tjejmagnet. Vänta bara tills jag visar det för Ulrika. Hej Ulrika. Skulle du kanske vilja komma och äta hemma hos mig och min familj? Äta? Menar du hemma hos dig? Pappa ska skjuta raketer efteråt. Okej, kan jag väl. De är väl inga knäppisar eller så? Åh nej, vanliga raketer bara. Nej, din familj alltså. Min familj knäppisar? Nej. För jag liksom, du vet, gillar inte knäppisar. Såg du vilken galning som tog med den här surfingbrän till skolan? Nix. Middag ska man äta i lugn och ro. Med sin familj, utan bråk och utan stök. En lugn, artig, städad och harmonisk stund. Oj. En tjej på middagen och hon gillar inte knäppisar. Så var inte som ni brukar vara ikväll, okej? Okay? Ni kan väl låtsas vara normala så här. Lätt va? Försök själva nu. Du är bara så löjlig, Sunne. Jag ska i alla fall ut med Henke ikväll. En knäppis borta, bara 5 kvar. Okej. Tänk dig att du är alldeles ensam på en öde ö. Det här är löjligt. Utan några grönsaker alls. Och plötsligt ramlar en ko ner, rakt ner i lägerelden. Och den har precis ätit ett helt ton grillsås.
Äter du den då? Här får du en ännu bättre. En kille hoppar på dig i en gränd och hotar att slå dig hjärndöd om inte du slutar vara en sån korkad idiot. Jo, men det är ju så otrovärdigt. Hej! Okej. Ulrika kommer hit när som helst. Om någon i min familj gör någonting som är konstigt ikväll så måste ni två distrahera henne. Hur då? Låtsas att ni håller på att kvävas av segbiff. Eller ännu bättre av segselleri. Jag kommer på att om man smörjer in sig läppbalsam innan man duschar så behöver man inte torka sig efteråt. Man är helt torr på typ 5 sekunder. Alltså, du, Ragnar, du är alls bra för dulig. Men man luktar körsbär i flera dagar efteråt. Det ser tungt ut det där. Jag ska bara dricka upp, så hjälper jag dig. Ja, hyggligt. Hej, gumman. Var är mamma? Hon fick åka till akuten med Per, men hon hittade diskhandskan som var borta. Inkräktare, utplåna middagsmonstrarna. Sune, vad gör du? Jag håller på att städa. Undra lite bara. Jag kräver död och blod som händ. Karin, är vi tidiga kanske? Du har inte hunnit byta om sig. Hej! Förlåt, dörren blåste visst igen. Ja, min korkade bror fått igång grillen än. Jag är utsvulten. Jag har inte fått i mig någonting på 2 minuter. Dag. 3 ynka smörgåsar som Bertil lyckades bränna på brödrosten. Och kom ihåg nu, normala, men inte överdrivet. Onormalt normala. Ja. Stannar ni på friverkerierna, Bertil? Ja, nej. Rut, hon säger att Karins billiga parfym gör en illamående. Så vi måste nog åka när hon har ätit. Ja, det kan ju ta halva natten. Där, jag har den. 1, 2, 3! Aj! En middag ska vara lugn, rofylld och harmonisk. Och om någon slås medvetslös med en säck grillkål så hamnade du under A-prumpa på min pusslista. A-prumpa! Oj, den slocknade. Lite mer tändvätska ska vara. Men staketet brinner så vi kan ju grilla på det. Oj. Är han död? Nej, han andas ju. Okej. Ingen panik nu. Lugnt och fint. Hjälp mig att dra honom. Hej Ulrika. Sune, din väninna är här. Plan B. Vi täcker över honom med kött. Jag rör inte kött. Var inte ett jobbigt vego nu, Sofie. Ärtor kommer ju bara rulla av honom. Jag har en bättre idé. Nå, jag tror jag ska gå och leta rätt på Sune. Vispgrädden smakar surt. Det där är mattschampo. Hej Sune, Sofie, Herman. Vad händer? Ingenting händer. Här händer aldrig något. Vi blev trötta på vad som normala så vi satt oss på den här normala kullen. Det ser ut som om den andas. Oj, jag håller visst på att kväva som en segselleri. Au! Jo, du kan få träffa min normala syster. Ska vi inte hjälpa Sofie? Det ser ut som om hon ska dö. Herman ska bli doktor när han blir stor. Han kan behöva öva sig. Man får ju hoppas att maten inte blir lika katastrofalt misslyckad som din frisyr. Oh, yeah, yeah.
med svenska. Jag hörde att hon sa ja. Hon sa ja. Det är nepalska för stör mig inte. Jag är både upptagen och trött. Har ni ett nepalskt hembiträde? Hon klättrar i berg också. Vi behövde något som kunde sopa rent på taket. Allt det här bara för att Sune ska få pussa en tjej. Det var mycket enklare att vara hans kompis när det roligaste han visste var att dricka mjölk genom näsan. Och det här är mitt rum. Släpp ut mig jordvarpet, annars så rider jag en fajtiga planet. Vad är det? TVn, vi tittar aldrig, men låter den stå på för katten. Vem är det som bankar på dörren då? Katten, han gillar inte när det kommer reklam. Så, nu är det så allihop. Första omgången börjar och kycklingen är så gott som... Nej, Ragnar åt upp dem. Vill du ha hjälp med att duka bordet? Tack, det vore snällt. Bertil, duka bordet! Vem var det? Strunt i det. Vet du vad, Ulrika? Jag tycker vi passar väldigt bra ihop, du och jag. Det är kanske bäst om du går på toa innan vi äter, va? Där borta! Vad har ni gjort av farbror Bertil? Slängde en hink vatten på honom. Så han har vaknat? Nej, nu är han medelslös och blött. Var är han nu då? Det är lugnt. Han är på toaletten. Nej. Inte den här toan. Det är pappas privata toalett. Jag förstår vad du menar. Ska jag gå där uppe kanske? Visst, toan där uppe är hur... Borta. Vi har lånat ut det till Sofis familj. Har ni lånat ut toaletten? Vi bajsar inte ofta. Det gör vi däremot. Sen ska min familj få låna den. Mm, här låter som den är full. Skynda dig nu, Per. Pappa är där och väntar på oss. Hejsan, hejsan. Jag tänkte jag skulle låna Sunes toalett en stund. Jag har ju satt dem för tätt, dumhuvud. Ja, det är liksom meningen. Att de inte ska landa på granntomterna, som förra året. Se nu bara till att du inte ramlar ner i trädet, som du gjorde när du var 7. 8. 8 och 5. Jag fick dem. Det här är inte normalt. Kom igen, ibland måste man få knyta fast sin medvetslösa farbror vid en skorsten. Var ju brädan här uppe? Jag har gömt den. Konstigt nog tycker Ulrika inte om surfingbrädor. Kan vi hamna i fängelse för det här? Så doktorn fick ut tummen och 3 fingrar och sa att resten skulle komma ut av sig själv. Han tillhör inte vår familj. Han är en av grannarna. Och vi visste inte att han bodde här när vi köpte huset. Var är Bertil? Jag tror jag såg honom gå in på toan. Din pappas privata. Vad synd när er toalett hos grannarna är så fin. Så, vad är det min lilla prinsessa? Åh, fröken tonåring äter på rummet medan hon gör sig i ordning. Vad skönt att jag aldrig skaffar barn. Det var nog skönast för barnen. Men Håkan då? Jag tar upp mat till honom. Om du lovar att låtsas vara normal så får du komma ut. Är du en jordling? Skyll dig själv. Jag har Bertil varit på dass bra länge. Till och med för att vara han. Den enda platsen en kille får vara i fred på, brukar pappa säga. Tänk vad trevligt. Allihop tillsammans. Familjen, vänner och Ragnar. God mat och nu fyrverker vi er! Yeah! Det här blev ju rätt trevligt faktiskt, trots allt. Och förutom det där med att er toalett är utlånad, så är din familj rätt normal. Nu kör vi, Ragnar! Det är ju rätt farliga grejer där. Det är bäst jag tar en öl till så jag vaknar till ordentligt och inte darrar på handen. Inte för nära. Säkerheten framför allt. Klara? Klara! Aj, bräns! Sen
Jo, nu! Fast mig själv i skorstenen och slumra till. Så. Bäst, jag går tillbaka till festen. Vad fan gör ni? Nu du din pruttkar! Tack, Rudolf. Det var fantastiskt roligt som vanligt. Kom nu, Per. Läggdags. Jag vill gå hem. Det var sista gången vi kom hit på middag. Hej, kom nu, Gumsan. Nu är det dags att gå hem. Vi ska spela lite alfabet, festa på O'boy och varma mackor. Och så har mamma köpt bingolotter. Kanske är normala, men din familj är mycket roligare. Jo, det är väl så det är. Är Miljard kvar då? Vet ni? Jag tror Melinda i femman gillar mig. Så det är nu på fredag? Och lördagen och söndagen. Det är väldigt mycket utomhus. Ja, läskigt. Det kan ju vara farligt med för mycket frisk luft. Han är ju hopplös, det har jag förstått. Men hur är det med dig? Jag vill inte åka ensam. Du blir inte ensam. Det kommer att finnas massor av folk som tar hand om dig när du har blivit biten av någon jättegiftig orm. Ja, men kom igen nu då. Jag hänger ju alltid med på allt dumt som ni gör ju. Jag kan inte, Sofie. Den här helgen har jag tänkt lära mig hur man bränner i läder. Va? Va? Det är min senaste plan. Vad är det tjejer älskar mest av allt i hela världen? Handväskor! De köper nya jämt! De slåss med varandra i butiker för dem! Ja, det är sant. Mamma låtsades vara skyltdocka en hel natt för att komma först i kön när det var regn gång. Kolla in det här! Var har du fått den ifrån? Jag har gjort den själv. Det var jättelätt. Jag bara kollade i en bok hur man gjorde. Nu ska jag bara göra initialerna. Ni är galna båda två, men Sune är galen på ett mer intressant sätt. Anna, kan du ta av dig hörlurarna nu? Aj, konserten är slut. Middag. Det luktar lite som läder. Det är mat. Vad gör du för något? En handväska. En handväska? S? Vad står det för? Snordum idiot? Sune förstås. Tjejerna måste ju få veta vem som har gjort den, så de vet vem de ska springa och pussa. Det är ju bara skintorra tanter som gillar väskor. Hej Sofie, är du hungrig? Nej tack, men jag kommer säkert ha bra aptit på scout-hike. Ska du på hike? Ja visst. Säg inte att Sune har glömt att säga att jag bjöd med honom.
Har du varit ute på hike någon gång? Jajamän! Och var det roligt? Roligare än jag någonsin haft. Jag tällde min egen båge och pilar en kraftig lönn och fångade min egen mat. Jag besteg en flod varje morgon. Jag simmade i berget varje kväll. Ja, eller hur? Låt pappa berätta nu. Låter som att man skulle sakna ifall man inte hade gjort det. Allra helst som man tror att man inte vill, fast egentligen vill. Karin, är det inte dags att Sune får smaka lite på vildmarkslivet? Är han inte lite för feg? Man kan inte tro det, men jag var också feg i den åldern. Han ska åka. Sune i skogen, hela helgen. Jag visste att hon skulle ändra sig. Vem ska åka vart då? Jag vet inte vad som har hänt. Men om Anna är glad kommer du bli ledsen. Jag har en trasig gammal kompass som man kan förlåna. Hallå? Tack Herman, men det är för sent. Jag åkte också dit. Du, vi behöver en till vuxen på hajken. Kan du följa med? Ja, gärna gumman, men kan du flytta dig bara? Tack. Men din mor har bett mig hjälpa henne med en massa saker. Upp med fötterna! Vi ser, hela tiden. På tal om det, ja. Här är en lista på allt jag vill att du ska göra under helgen. Sånt som Ragnar ska göra. Vilken Ragnar? Jag står hela veckan och krullar håret på gamla tanter. Lite grann kan du väl göra. Och jag vet nog precis hur lite du kan göra. Ja, jo, men... Eller jo, men... Kolla. Här måste du ha tänkt fel. Alla vet att toaletter inte måste rengöras. Man spolar ju bara. Eller? Ute på hajk kan du bara slö över lägerelden och äta grillad korv. Skulle gärna hjälpa dig, älskling. Men jag har lovat Sofie att följa med på hajk. Vädret ut att försvinna. De tidigare rapporterna som vi hade om solsken och milda temperaturer har fått lämna plats för en kallfront som kommer här uppifrån norr. På radarbilden så ser vi att tunga regnmoln följer efter kallfronten, vilket ger oss nästan 100% sannolikhet för nederbörd. Det är alltså dags att ta fram både regnkläder och paraplyer, för vi kommer få ett rejält skyfall nu under. Sätt lite fart nu. Vi ska till vildmarken, barn. Vi sover i skogen i natt. Inte på något lyxhotell. Jag har tagit på dem. Det här ska Sofie få för. Synd att vi behöver henne för att överleva ute i skogen. Ha kul, lilla gubben. Alla bra mediciner kommer från naturen. Vad bra. Ifall jag blir förkyld kan jag tugga på en kanin. Det här kanske inte är någon bra idé. Sune vågar ju inte ens sova med öppet fönster. Nä, Karin, ta det lugnt. Han kommer må bra av det här. Han åker iväg som en pojk och kommer hem som en aningens äldre pojk som behöver ett ordentligt bad. Ta det försiktigt med stolen nu. Länga in den här bak bara. Ragnar, ska du med? Ja, du vet hur Yvonne brukar jaga runt mig precis hela helgen och försöka få mig att jobba. Jag kan behöva komma ut lite. Nu vet jag. Med varsin walkie-talkie kan vi hålla kontakt hela helgen. Ja, vi har använt dem förut och de funkar jättebra. Hej Håkan, vi har inte hört ett ljud från dig på en timme snart. Kom. För ni glömde mig på bensinmacken. Kom. Låt den vara på hela tiden. Ja, du vet det ifall... No problemo. Kan man beställa pizza med den här? Ring om ni blir uppätna. Jag vill inte glömma handväskan, snorboll. Mygg, smuts, hårda, djur med rabies. Rätt praktiskt. Allt man inte gillar kan man undvika. För det finns på samma ställe. Tänker ni två klaga hela helgen? Ja, det hade vi tänkt. Är det okej med dig, Herman? Ja, det låter bra. Jag hittar mitt gamla fotoalbum. Vill ni se Rudolf Andersson, 9 år och pojkscout? Om jag får höjd månadspeng. Är inte det där Tord Hellander? Men du träffar väl inte Tord förrän du var 16? Ja, just det. En extra sändning med anledning av att vi måste utfärda en kraftig stormvarning för helgen som omfattar större delen av Götaland och Svealand. Vi väntar rekordstora nederbördsmängder i samband med kraftiga åskväder och vindstyrkor på upp till 40 sekundmeter längs med Östersjökusten. Ovädret väntas komma in söderifrån under kvällen. Räddningstjänsten befarar att ovädret kommer att skapa kaos överallt där vi drar fram.
Översvämning, nedblåsta träd och omkulldragna kraftledningar kan skapa farliga situationer på många håll. Det finns också stor risk för att kraftiga hagelstormar kommer att dra in under natten. Vi rekommenderar alla att hålla sig inomhus och stanna där. Den som skickar ut sina barn på scouthike i detta väder borde skämmas. Herregud, vad har jag gjort? Jag har skickat ut mitt lilla barn ensam i skogen. Nej då, inte ensam. Ensam i Ragnar. Oj. Hör, skogen kallar. Vadå? Ska vi inte slå läger här? Herman, det här är en parkeringsplats. Det vet till och med jag. Hallå, försiktigt med madrassen. Men akta då. Det är ju det bästa av Ann-Louise Hansson. Jag kunde ha varit hemma nu och kramats med min varma kudde. Hör upp nu allihop. På grund av den mycket dåliga väderleken kräver våra säkerhetsföreskrifter att vi slår läger på en alternativ plats. Salva, kniv, toalettpapper. Om något händer med Sune, då kan väl jag få göra om hans rum till en garderob. Vi delar på den. Det sista han gjorde innan han dog var en handväska. Ja, barnen verkar ju ta det rätt bra i alla fall. Vatten, nödblås, middag, ficklampa, armékniv, första förband. Det är stormvarning, Rudolf. Du har ju inte varit scout på åratal. Sen du var 9. Rudolf, klarar du dig på egen hand? Ingen fara, jag föddes på egen hand. Men han yrar ju, mamma. Jag har min kompass, nödblås och har vi någon salladsdressing? Ta med walkie-talkien. Åh nej, det skulle ju Ragnar ha haft. Han har en andra ju. Visst, bra. Så, avfärd. Dörren. Rakt fram. Ska vi åka till sjukhuset nu? Eller vänta på att de ringer? Sova i en gympasal är väl inte att hajka? Vi ska göra massa äventyr. Inte lukta på någon sur gammal fotsvett. Vi slår läger någonstans där borta vid straffområdet. Verkställ. Med språng. Vi kan inte ens plocka några bär. Det finns en godisautomat ute i korridoren. Vi kan ju lägga lite löv på den. Det här lär ju inte bli särskilt skoj. Hemma kunde jag ju ha tittat på mina Heidi-filmer och pussat henne i närbilden. Knepet är att sluta innan geten dyker upp. Vi är vänner, eller hur? Men berätta inte det där för någon annan. Jag heter Rebecka. Vi hamnar mitt i stormen. Kan vi slå läger här med er? Sune Andersson, pojkscout av första klass. Som kan göra upp eld och spana från träd och koka bär till er tjänst. Jag kan ta hand om din ryggsäck. Karamellstång. Undrar för min husnyckel passar. Vita havet till storpotäten. Vita havet till storpotäten. Hallå? Redig Ragnar här. Vita havet till storpotäten. Ragnar, hallå, det är jag. Är ni framme vid lägerplatsen? Ja, men... Jäklar.
Det är inte som vi tänkt oss. Till och med proffshajkarna klagar. Jag var rädd för det. Har du fått upp tältet? Inte än. Ungarna försöker, men under de här förhållandena kanske vi måste strunta i tälten och... nöja oss med sovsäckarna. Alltihop är mitt fel. Försök att hålla ut. Jag kommer. Girat. Hej, snygga armar du har. Märkena på dem alltså. Tack. Det här är kompassläsning, långtur, fiske, kanotpaddling, växtkunskap och eldsläckning. Tack så mycket. Jag kollar andra armen senare. Om vi hittar en förlängningssladd, kan vi spela tv-spel? Tv-spel? Det är väl inte särskilt primitivt? Inte. Jag har bara ett gammalt PlayStation 1. Äsch. Sofie, berätta någonting mer om de där scoutgrejerna du vet, som att hålla utkik och äta bär och sånt. Vad vill du höra om? Första hjälpen? Ja! Tack vare dig har jag alla chanser att överleva det här. Tyst nu. Spar på krafterna. Storpotäten! Storpotäten, är du där? Ja, jag är här. Men varför låter du så konstig? Jag äter ett stock. Va? En stock? Provianten är nog förstörd, så nu måste de äta bark. Jag trodde du skulle prata om att spela ben och annat trevligt med Rebecka. Nej, du vill ju inte åka ut i skogen, eller hur? Borde inte du vara rätt nöjd? Det här borde vara vi och naturen, inte vi och en bärbar liten tv inomhus. Rebecka har rätt. Jaha, har Rebecka rätt? Det där har jag ju sagt hela tiden. Är det inte jag som har rätt då? Jag trodde verkligen att du stod över sånt där skryt, Sofie. Sune! Sofie! Mamma! Jag har en idé. Varenda gång jag har hört dig säga det där, så har det blivit något problem. Om inte vi kan komma ut i skogen, så får väl skogen komma in hit. Någon som har skärbrännare? Din idé? Ja, jag tänkte vi skulle göra något för de fegisar som inte vågat se ut i naturen förut. Det är jättefint. Det här går ju nästan lite för bra. Hörru du, du är ju rätt söt i skenet från en låtsas eld. Det säger du bara, för att jag är det. Nu när vi har en lägereld, ska vi inte dra en spökhistoria? Ja! Kom igen, det är ju för småbarn. Småbarn? Tror ni inte på grottmonstret? Om du blir rädd, så var bara lugn, för jag är här. Nej, kom tillbaka! Då kallar hon grottmonstret. Man ser honom inte, men man känner igen honom på hans lukt. Han luktar så fränt att näsan krokar. Ibland får man se en skymt av hans kropp. Ragnar! Ragnar! Ragnar, kom! Ragnar! Jag kan inte prata nu. Det börjar bli riktigt läskigt. Jag blev nästan av med min arm. Jag tänkte du skulle få den här av mig. Oj, en slunga. Nej, det där är ju faktiskt en... Det är en slunga. Men S. Det är inget S. Det är upp och ner. Du måste...
överleva. Sunes liv hänger på mig. Rädda! En man som fick motorstopp försökte gå tillbaka till stan. Det enda de hittade var hans jumpadojo. De där nya som man kan pumpa upp med luft. Men här inne är vi säkra, va? Man är aldrig säker. Han finns överallt. Och monstret sover i ruttna stockar, grottor, gamla soptunnor. Fast en gång sågs han nära en skola. Hallå! Sune! Pappa? Du, Rudolf. Det där var faktiskt inget roligt. Nå, Sune. Vad ska jag katalogisera dem efter? Efter alfabetet? Efter ålder? Efter rostighet? Eller hur vassa de är? Det är ju inte lätt att rangordna saker. Som mina klippdockor. Efter längd, antal fräknar, 2, 4, 6. Efter läppstorlek. Ingen dum idé. Synd, men nu har ju skruvmejseln inte några läppar. Hoppsan, jag satt visst och dagdrömde. Ingen fara, det gjorde jag också när jag var i din ålder. Vet du, när jag var 8-9, då skrev jag ner allt jag drömde om. Gjorde du? Jo då, många pojkar gör en lista över sina planer. Sina mål, saker de skulle vilja göra eller vara med om. Till exempel, jag har den här någonstans. Så. Rudolf Anderssons mål här i livet. Alla mina förhoppningar om livet står skrivna i den här. Ihop med alla plåster jag fick när jag lärde mig att cykla. Utmana tjurar i Spanien. Äta upp ett helt badkar fullt med glass. Stoppa upp en älg. Maffigt! Vilka jättekul grejer du aldrig gjorde. Tack. Säg ingenting till mamma om mustaschen. Jag lovar när vi gifter oss och sluta med det vilda livet och lugna ner mig och... Ja, nu måste jag gå och handla. Gamle man, jag är ditt unga jag. Här är dina förhoppningar och drömmar. Ta dem. Skydda dem. 39. Han har antagligen bara 5-6 goda år kvar. Lite fler om Anna flyttar förstås. Okej, jag fattar allt det där. Men vad kan du göra åt det? Jo, boken är en önskelista. Vi kan vara som tomtens feer. Nissar. Eller något. Vi kan uppfylla hans önskningar. Det är inte nissarnas jobb. De lagar släden och gör leksaker och sånt. Kan vi gå nu? Jag blir sjösjuk av att se någon som gungar. Jag förstår tanken. Men borde vi inte säga till honom innan vi går och fyller hela badkaret med glass eller något sånt? Nej, då blir det ju ingen kul överraskning. Du kan få se hans plåstersamling igen. Jag är med. Bra! När vi är färdiga kommer pappa inte att ha några drömmar kvar alls. Och sjunde gången jag försökte så smet han tillbaka in i bilen och låste varenda dörr. Men varför måste jag gå till tandläkaren med honom? Det är ju taskigt. Du får mig aldrig levande. Passar mig utmärkt. Tror att de här klena kan hålla mig, va? Käften, annars får du dem runt halsen. Då har i alla fall något att ha i BH. Min pojkdröm nummer 1. Att köra en cabriolet genom Paris i duggregn. Ulala, croissant, beret. Det låter ju faktiskt ganska... Vått och obehagligt. Hade jag inte vad det kostar att åka till Paris? Och kontrollera vädret. Och glöm inte den långa, gungiga flygresan. Sluta! Lägg av nu! Nej, nej. Jag har en mycket bättre idé. Pappa kör förbi Café de Paris varje dag. På vägen hem. Är din bil tillräckligt försäkrad? Om man kör försiktigt så behöver man ingen försäkring. Nu kommer han. Är ni beredda? En Paris-tur i regnbåge. Dash! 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 Aj!
överväldigad att han var tvungen att stanna. Nej, nej. Jag lovar att han kommer. Hans syster kommer med honom och hon hatar honom. Rudolf, du är alldeles blöt. En märklig vattenskur fick mig att krascha rakt in i Café de Paris. Inköpslistan blev alldeles förstörd. Vad var det du ville ha? Eftersom du pissar i sängen så mycket kan du odla ris i madrassen. Du, ibland slinter tandläkaren med borren och borrar rakt igenom halsen istället. Bra, då blir det lättare för mig att spy på dig. Herregud, det är Claes Mörk. Claes Burk? Jag kan inte visa mig när jag har dig hängandes i armen. Ah! Visst, lämna mig bara. Men jag fattar inte. Hur ska han kunna rusa med tjurarna här i stan? Jag tyckte också det var svårt tills jag insåg att tjurarna bara är en detalj. Det viktiga är att vara utomhus en underbar dag och springa för livet från vilda djur. Lade du hundchoklad i skorna? Nej, jag lade rått kött i fickorna. Primitivt, men effektivt. Kommer hon hem lite tidigare. Och vem tror du hon hittar i sin säng? Ja, inte vet jag. Då sa jag, Solbritt, du har varit blind som en höna i alla dessa år. Vad har hänt med dina byxor? När jag skulle tvätta bort bearnaisesåsen från bilen blev jag anfallen av vildhundar. Kan du göra en ny inköpslista? Ja, vad då? Den här blev söndertuggad. Men Karin, herregud. Två jätteskumma grejer händer honom på en och samma dag. Om du ändå varit någon annan. Vad då? Då kunde jag fått ringa till dig och säga, nu Karin, ska du få höra vad jag har att berätta. Tjena. Tjena. Perfekt. Man måste vara cool inför grabs. Håkan. Håkan! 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 Ja, hej, hej. Jag åker och tar en rabiespruta nu. Jag la till det här på listan. Ja, det ska visst göra ganska ont. Men hellre det än att tugga fradga och försöka bita ihjäl folk tills man dör. Antagligen. Okej, var ska vi börja? Med vadå? Lägga rör, måla, tapetsera, kalka, dra el, sota, plocka ogräs, lägga ut råttgift, stoppa upp en älg. Ni är väl Rudolf Andersson? Ja, men det måste vara ett misstag. Jag har inte beställt någonting av det här. Kom igen! Jag har 28 älgögon, 50 liter målarfärg, 100 rullar tapet och 15 kartonger med råttgift. Någon måste ju betala för. Jag ska ha 12 man som jobbar för mig innan jag fyller 40. Klart! Håkan! Håkan! Var är du, ditt kräk? Aj! Aj! Hej igen! Om han lever så ska han dö. Han ville odla mustasch. Det ordnar man ju lätt. Vi gör en utav... utav... Vet du, om vi ställer ett kylskåp i vardagsrummet så behöver jag inte komma ut hit och störa dig hela tiden. Hej Karin! Vad har hänt? Rudolf har tydligen lejt en massa karar för att bygga om huset. Han lejde inte mig.
Vi har 12 karlar där borta med verktyg och maskiner och hinkar med älgögon. Vi har ju inget för dem att göra. Precis sådana jobb som jag gillar. Jag måste snacka med han. Rudolf har helt klart en 40-årskris. Du måste bara läsa den här. Varför han lämnade mig för en yngre kvinna. Men ge upp nu, Yvonne. Snälla. Vanliga varningstecken. Han gör konstiga saker han inte kan förklara. Han börjar träna. Gärna löpning. Han blev ju jagad av hundar. Säger han, ja. Han försöker se yngre ut med topé eller mustasch. Hej, vill ni beställa? Absolut. När jag hittar honom ska jag dra ut tänderna på honom själv. Har någon av er sett min brorsa? Hallå? Men kan ni sluta sparka dumma boll och... Ah! Hej. Snygg räddning. Så då, det blir 3780 spänn. Funkar det verkligen? Det här är ju ögonfransar. Vi får väl klippa på ett helt gäng då. Ska vi verkligen använda superklister? Herman, mustaschen ska ju inte gärna ramla av. Sådär! Ännu en av hans drömmar har gått i uppfyllelse. Mamma. Ta värvning och uppnå en position som återspeglar min karaktär. Soldater! Det regnar bly där ute. Många av er kommer inte komma hem igen. Men om ni mot alla odds skulle överleva så lovar jag er att när ni återvänder så ska jag ha sorterat alla verktygen i storleksordning. Häcksaxen ska då ligga längre fram. För att ta värvning måste man vara ung, stark och modig. Jo, men de vet ju inte att han inte är det. Om man gör det per telefon. Jag vill ta värvning. Kan ni komma och hämta mig? Rudolf Andersson. R-U-D. Så du har lejt varenda kotte för att göra ingenting, men du har inte lejt mig. Gjorde jag inte ett bra jobb sist? Jag inte gjorde någonting för dig. Vadå? Va? Spela inte oskyldig. Vad gör du med kudden? Vad försöker du dölja? Inget. Jag vet inte hur den har hamnat. Au! Det kan ju vara att han jobbar för hårt. Jag kanske ska bjuda ut honom på middag. Eller operera om honom eller något. Huvudvärkstablett. Varför har du en halv mustasch? Och varför sitter den andra halvan på en kudde? Jag har ingen aning. Låt mig gissa. Han har slutat ha kalsonger. Värre. Han har en halv låtsas mustasch. Enligt boken betyder det en annan kvinna. Tror du verkligen att Rudolf har en 40-årskris och kommer att lämna mig? Gumman, ditt äktenskap är nog bortom all räddning. Jo, efter skilsmässan lämnar Ragnar i fred. Jag går klastru, tack. Kan jag få den med nästa korsning? Har du sett en jobbig unge? Ungefär så här lång, riktigt störig. Ska du behöva en fet bang? Du är ju dum. Kanske skulle kunna ta dig istället för Håkan. Andersson, Rudolf? Ja? Fenrik Sandgren, Svea Livgardes inskrivningsavdelning. Jag är här för visitation. Visitation? Vi behöver män av er kaliber, mening Andersson. Det säger du. Då är det slutgiltigt. Jag har verkligen missförståndet. Svea Livgarde bryr sig inte om en sån liten bagatell, herr mening Andersson. Enda chansen är om jag anser att ni inte klarar fyspasset. Så sätt fart nu, soldat. Nej, jag har en gammal knäskada. Med språk! Ett, två, ett, två, ett, två, ett, två.
behålla exakt samma fart som vi har i typ 2 minuter. Är det inte lustigt att när vuxna är riktigt lyckliga så ses det inte på dem? Jag måste ha en särskild små skydd och... Ni springer som en kärring, Andersson. Ja, men jag är väl en kärring då. Nej, var inte vad ni sa på telefon. 50 armhämningar på stället. Kan jag bara få muta dig istället? Nu, soldat! Ge vakt! Ah, jag har ju musarm! What? Två... Tre... Ett badkar fullt med glass kan inte vara så svårt. Du är den bästa sonen i hela världen. Nej, jag har hört att det finns en rätt bra son någonstans på Grönland. Men där är du ju, Håkan. Det kommer alldeles lagom. Jag tappade inte bort honom. Han tappade bort mig. Håkan. Vilken Håkan? Jo, men jag har ju en son kvar. Eller hur? Men vad har du gjort? Fråga mig inte. Hej, pappa. Sune? Har du gjort någonting med pappa idag? Jag kan inte ta åt mig äran för det här. Det här har han klarat alldeles själv. Klarat av? Vadå alldeles själv? Och sen mustaschen, det var lösögonfransar. Därför såg det så äkta ut. Jag använde rotchet för tjurarna, jag menar hundarna. Du skulle ha sett honom hoppa över muren. Han skrek av glädje. Stackarn. Gör vad ni vill med mig. Jag förtjänar det. Tandläkaren ringde och tackade för att du fick dit honom i tid. Är han inte död? Nej, det var bara tandsten. Han klarar sig nog. Har du sett pappa? Om jag sitter här lugnt och stilla så kan väl ingenting hända. Om jag sitter här lugnt och stilla. Älskling, Sune har någonting att berätta. Om det står en ilsken kar och skriker vid dörren, är jag inte här. Jag läste igenom din bok och försökte uppfylla alla dina drömmar. Jag kanske skulle ha berättat det för dig. Du, skickade du vildhundarna på mig och dränkte mig i bilen? Det var spanska tjurar och ett franskt duggregn. Du lejde arga män för att stoppa upp en älg. Älskling, Sune ville bara uppfylla dina ungdomsdrömmar. Fast nu gick det inte riktigt som han hade tänkt sig förstås. Det här stod på sista sidan. Mest av allting blir jag en underbar fru och 3 härliga ungar. Jag minns när jag skrev det. Men efter att jag fått det spelar allt det andra ingen roll. Rudolf gubben. Om det är slut på otrevligheterna för idag så går jag upp och tar med ett härligt varmt bad. Bad? Bad? Varför låter det så bekant för? Mamma, kan jag få sova över hos Herman i natt? Och kanske bo där några år? Det var ju precis vad jag sa häromdagen. Kan du skicka den där... Var är Anna? Hon är upptagen med att vara tonåring. Hon blir vuxen om bara några år. Och flyttar hemifrån. Sen blir Sune stor och flyttar också. Och Håkan får jobb och flyttar. Va? Det verkar ju orättvist att de får flytta och du får stanna här med Rudolf. Varför lyssnar du på radion här ute när du har en helt okej tv där inne? Han lyssnar på den där nya bruden på radio. Läckra lant. God morgon, kära lyssnare. Hon har en röst som en ängel och hon har säkert ett ansikte som är mycket vackrare än så. Och en mustasch som skäggiga damen. Tiden går ju så fort. Ja, häromdagen satte jag mig ner och 1, 2, 3 var det dags för en tupplur. Det var inte precis det hon menade.
Hon menar vår tid tillsammans som grannar och vänner. Det är så dumt, särskilt med ungarna, att vi inte gör mer saker tillsammans. Du har helt rätt. Vi stannar på middagen också. Du tänker tydligen inte sluta från ozonlaget helt väck, va? Insekterna är flera miljarder fler än vi. Och flera miljarder gånger smartare än du är. Är du så rädd för några småkryp? Jag gillar bara inte djur som har skelett utanpå kroppen. Jag sa just till Yvonne och Ragnar i eftermiddag, så att det är synd att vi inte ses mera. Det är synd att vi inte ser mer av sakerna vi lånar ut till dem. Rudolf, det där var inte särskilt snällt sagt. Håkan, vad hoppar du i min säng för? Mamma sa åt mig att jag inte fick hoppa i min säng. Lägg av! Håkan! Råkul! Håkan, hur gick det? Jag ringer dig strax. Jag ska bara döda någon först. Det är faktiskt rena katastrofen här. Bra, så ni kommer att ta hand om termiterna på söndag då? Va? Ja, okej. Hej. Nå? De sa att jag inte får hoppa i min säng heller. Kolla, de spänner ett tält över hela huset och pumpar in giftig gas. Ja, just det. Jag glömde nästan berätta det. Vi måste flytta ut medan som gör det där. Flytta ut? Jag väntar på ett telefonsamtal. Nåja, det är ju skönt att veta att Bert Mörks firma tar hand om saken. Har ni ringt Bert Mörk? Ja. Det är ju Claes Mörks farsa. Fräscha, sköna Claes Mörk. I ett år har jag låtsats vara ointresserad. Och nu är det här. Vi har loppor i huset. Gumman, det är inte loppor. Det är termiter. Shit the same. Han lär inte spela ointresserad av mig nog mer. Raring, det ordnar sig nog. Vi måste flytta ut i 2 dagar. Vi ska bo på ett fint hotell. Bra idé. Då kan vi sno lite handdukar. Glömmer vi inte en mycket viktig sak nu? Att straffa Håkan. Var inte så sträng mot Håkan. Var det inte för honom så hade vi aldrig upptäckt de där termiterna. De är i ditt rum också. Jag vet, termiter. Men de lovade att bilen skulle vara diskret. De ska till och med ta bort kackelaksymbolen på taket. Vi bor på hotell tills det är klart. Karin, var inte dum nu. Inte ska ni bo på hotell. Nej, ta och slå upp tältet i trädgården. Jag menar att de kan bo här. Va? Ska vi bo hemma hos dem då? Det kommer att vara giftig gas in i deras hus. Vi kan sova på soffan. Åh nej, Yvonne. Inte ska ni ha sånt besvär för vår skull. På soffan? Det är inget besvär alls. Vi pratade ju om att vi skulle vara mer tillsammans. Hämta era grejer så gör jag ordning sängarna. Det är så snällt av dig, Yvonne. Tack. Och du, Yvonne, allt det här är ju faktiskt lite pinsamt. Så var snäll och säg inget till någon. Självklart inte. Hej då. Berit, vet du vilka som har termiter? De kommer visst från den här gamla mögliga vagnen. Var kommer den ifrån? Åh, just det. För ett halvår sedan när jag var på soptippen fick jag en bra idé. Om jag körde hem småungar till deras stora systrar så skulle de bli jättetacksamma. Fast det blev de ju inte. Nej, tack för det, Pucko. Så jag körde tillbaks ungarna och behöll vagnen. Ut med den. Nej, Karin. Jag kan laga den. Med en smula färg så... Med en smula färg? Mamma har rätt. Men om du får syn på en bättre kära där nere så kan du ju ta så... Rudolf! Vad är det som gör henne så sexy då? Precis allting! Det är som om hennes läppar kommer ut ur radion. In genom öronen och kysser hjärnan. Det är ju äckligt! Fast jag har hört att hjärnsubstans ska smaka ungefär som grillad kyckling. Hör upp, alla killar. Vad säger ni om att vinna en träff med Annika Lantz? Hemma hos er. Jag kommer att ringa ett slumpvis utvalt nummer en gång i kvarten. Och ni behöver bara lyfta luren och svara läckra Lantz. Vem vet, kanske blir det du och jag. Om jag vinner kommer Annika Lantz hit, hem till mig. Hur stor tror du chansen är att vinna en sån tävling? Förra året försökte pappa vinna en frysbox full med glass. Han ringde hem glasheta linje, säkert 500 gånger. Hallå där, för tredje gången har ni rost i kalsongerna. Vann han? Nej, han slog fel nummer. Snälla, snälla, låt oss dö i fred. Men vadå, jag kan ju inte svara i telefon och samtidigt gå tillbaka med kärran. Du, Per Perron, vill du ha en kärra? Min pappa säger att det bara behöver en smula färg. Jag tar det, svara inte! Läckra Lantz? Åh. Det var till dig. Va?
Så han flyttar in hos er nu ett par dagar, va? Ja, för de säger i skolan att de har loppor hemma. Hallå, Elle Grönant! Det är till dig. Oj, det är till dig. Läckra lant! Läckra lant! Det är till er. Det är någon kille som skriker att det brinner. Jag har klurat ut det här. Nu ska ni höra. Sune och Håkan sover i Pers rum. Anna sover hos Sofie och Rudolf och Karin, ni får vårt rum. Är du säker? Var ska ni sova? Ja, var ska jag sova? Här, på utdragssoffan. På soffan? Tältet kommer imorgon, de behöver sin sömn. Se så sett vart. Det är så rart av er. Vad har man grannar till? Rör inte den där luftmaskinen vid fönstret. Den har jag bara på när Ragnar har ätit ärtsoppa. Så det är den här som håller oss vakna var och varannan torsdagskväll. Karin, tyvärr, jag behöver madrassen. Den här madrassen? Ragnar kan inte sova på soffan. Det är hans dåliga rygg. Ni kan ligga på resårbotten, är ni stadig? Och du, titta inte i garderoben. Vi har fått den och jag lovar, vi har aldrig använt den. Ner mig på golvet. Rudolf, du får sova med honom. Klas. Det där är min sida, Karin. Du kan väl ligga på Ragnars sida? Sovit gott? Jag drömde att jag gick alldeles barfota i vårt gräs. Det var ingen dröm. Per, jag slickade dina fötter. Äckel! Och för att ni inte ska tycka att ni går här och snyltar på vår gästfrihet så ska ni få göra frukost. Servera mig i badet. Det är så kul att ha er här. Jag vill att det är på verandan. Hallå? Jag menar, läckra lant! Äntligen! Det var det svaret jag ville höra. Annika Lantz! Kära lyssnare, jag har visst fått en träff, tror jag. Du skojar väl? Annika Lantz! Jag vann! Ja, hur du? Vad heter du? Sune! Jag menar, Sune Andersson. Då så, Sune Andersson. Häng kvar i luren så vi får din adress och så kommer jag över vid dig i sjutiden ikväll. Ja! När pumpar de in gasen i tältet? Inte förrän imorgon bitti klockan 9. Kommer Klas Mörk hem till mig? Det kan ju knappast bli mycket mer pinsammare än så. Vänta. Men shit. Han vet ju inte var jag bor. Jag kan ju typ lalla förbi och stöta på honom. Och sen kan jag typa, och äta termiter. Och han bara, ska vi gå och ta en fika? Och jag bara typ, okej då. Anna! Men kan du vänta då? Jag ska ju träffa Henke imorgon vid 9. Men kan ju flytta på gasningen. Ger oss Bert Mörk. Det här är Karin Andersson. Istället för imorgon bitti.
Kan inte gasa vårt hus vid sådär 7:30 ikväll? Har ni inga snyggare gastält? Jag har ett mycket viktigt besök vid 7-tiden. Oh, ni är ju för söta alltså. Det var det minsta ni kunde be oss göra. Kan du rappa på lite, Karin? Du har annat att göra som inte låter så förbannat. Och jag försöker se på tv. Helt otroligt att du vann. Grattis, Sume. Vad kul. Vet hon att du bara är 9? Jag kände att hon kände att jag är en yngre man. Förresten, ju yngre jag är, desto mer av våra liv får vi spendera tillsammans. Idag firar vi vår 275:e bröllopsdag. Och allt börjar med ett litet telefonsamtal. Fast nu hör jag inte längre. Det kommer att bli toppen. Bara vi två i hela huset. Och håller vi oss på nedervåningen så ramlar de inte igenom några hål. Nej men, Sune skulle slänga den på tippen. Det kanske var där Per hittade den. Skulle min lilla Per? Jaså, är det du menar, va? Yvonne, jag tycker det är lite väl orättvist att beskylla min familj för att ha gett er termiter. Särskilt med tanke på allt Rudolf och jag har gjort för er. Och vad har ni gjort för oss då? Ja, Yvonne, vi har lagat frukost, städat vardagsrummet. Har ni sotat skorstenen? Har vi gjort det, älskling? Nej, vi har inte sotat deras skitiga skorsten. Sune, hon kanske inte är riktigt som du har tänkt dig. Vadå inte riktigt? Man kan ju undra varför hon inte är med på affischerna. Vadå, vad menar du? Jo, hon menar att det kanske är så att Läckra Lands inte är någon skönhetsdrottning precis. Hej, kom in! Varför kallar de dig Läckra Lands? Ja, hellre det än knäppa knappnålshuvudet Karin. Vi har lagat mat, vi har städat toaletterna. Gjorde ni rent under ringen? Vi har tagit hand om er snorunge till son. Anna låste ut Sofie från sitt eget rum. Lugn. Inte ska vi väl bråka. Ni har silver kvar att putsa. Det har vi så fan heller. Någonting får ni göra själva. Vill ni något är vi i ert sovrum. Och vi har tittat i garderoben. Skäms. Lugna dig! Hej, Claes. Jag visste inte att du gasade små i de här kvarteren. Oj då! Hej, det är jag som är Sune! Du menar väl Sunes son? Nej, jag är Sune! Den som vann tävlingen! Läckra Lands! Du är yngre än vad jag trodde. Tack! Och ditt huvud är bra mycket större än vad jag trodde. Tack! Varför har ni ett tält runt hela huset? För att det inte ska bli dammigt. Kom in, vet jag! Okej, Claes. Allt är tätat och klart. Du behöver bara koppla på gasen. Visst, det är lugnt, farsan. Se till att låsa ytterdörren så ingen knallar in där av misstag. Vi ses om en timme. Claes! Hej, Anna. Bor du här, eller? I närheten. Du, alltså jag får egentligen inte gå härifrån när jag håller på med dödlig gas. Men alltså, ska vi gå till kormorgen? Jag bryr mig inte. Ja, precis. Okej, då så. Det är bara 55 minuter kvar. Vill du ha lite popcorn? Nej, tack. Några muffins? Nej, tack. Lite gräddglass då? Du är verkligen huslig. Så du lyssnar ofta, eller? Jag lyssnar från sekunden du börjar din sändning. Ända till den där tråkiga gaphalsen som kommer efter dig börjar babbla. Var är dina föräldrar? Vem bryr sig? Vi har ju hela livet på oss att prata om dem. Ärligt talat så har vi bara lite mindre än en timme på oss. Jaså, är det ni tycker? Ja, just så tycker vi. Då kan ni dra härifrån efter att ni har tvättat fönstren. Ja, det var ju inte som jag väntat mig, men du, det har varit rätt kul faktiskt. Du är rätt gullig. Vet du vad, Sune? Jag tar nog lite sån där gräddglass i alla fall. Det här är ju som en dröm. Vi har ju till och med sån där drömsk dimma över hela golvet.
Vad är det som luktar? Det är nog för att popcorna är lite brända, men de är goda. Vänta lite. Det måste vara någon giftig kompost. Det kan inte vara. Det ska de inte pumpa in förrän imorgon bitti. Vi måste ut! Den är låst! Ingen fara. Vi har en extra nyckel. Var är den då? Under mattan, där ute. Vi kommer att dö. Till och med nu låter du sexig. Måste vi städa alla rum på hotellet också? Nej då, det måste vi inte. De har redan börjat. Rudolf, var är Sune? Det är nog bättre luft här uppe. Om vi har tur så kanske vi kan slå sönder ett fönster. Nej, gå inte in dit! Jag kommer att rädda dig, Annika! Nej, förlåt. Jag trodde du hade flyttat på dig. Vad var det? Det lät som Sune som landade på en tjej. Jag undrar, är du ledig nästa helg eller? Måste komma ut! Nu, kolla! Är en väg ut eller? Nej, min gamla tågbana! De är på vinden! Sune, håll ut! Vi kommer! Vi behöver en stege, en såg, ficklampor, en förlängningssladd. Och nej, säg nu inte att alla grejer ligger i. I garaget! Nej, inte alls. Jag lånade grejerna för ett år sedan och jag lämnar aldrig tillbaks dem. Håll i med båda händerna. Det är säkrast. Fan händer? Sune är instängd i huset och gasen är på. Är det ni som bor här? Här. Gör vi väl. Annas rum är fullt med termiter. Hennes säng är fullt med termiter. Hennes underbyxor är fulla med termiter. Idiot! Det är du som är Klas, va? Jag lyssnar ofta, men säg ingenting till min fru. Se till att jag kommer ner bara. Det var den bästa träff jag någonsin har haft. Tänk vad tokigt att vi kunde bråka så. Ja, vad löjligt. Om det inte var för att ni två inte hade lämnat igen alla de där sakerna så hade vi ju aldrig kunnat rädda Sune och den där som jag aldrig lyssnar på i bilen. Ni har gjort oss en stor tjänst. Fint. För nu behöver vi någonstans att bo i 2 dygn. Här är en lista på maträtter vi gillar. Klas går inte ens i mitt plugg. Jag kommer aldrig få se honom och förklara. Om inte nu. Vi får råttor i huset. Hur var din dejt då? Fullständigt underbar. Plus, jag hittade min gamla tågbana och efteråt fick jag träffa en massa tuffa brandmän. Du, Sune, tycker du aldrig att livet är besvärligt ibland? Hur då?